tycker det är jättekult att liksom de dansarna är på mittenscenen. Så det är mycket fokus på dansen och sen så sköter han det mesta av sången. Jag tycker det är jättebra faktiskt. Alltså själva numret, liksom ljuset och ljusen och hur de har gjort bakgrunden är jättesnyggt. Sen tycker jag låten har ett bra gung och liksom den tycker jag tänker mig. Många kan nog dansa till den efter Melodifestivalen. I can feel the heat is on. Na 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 na. Sen kan jag inte mer.